EU har en vision och målsättning om en gemensam elmarknad i syfte att uppnå en säker och hållbar energiförsörjning. En gemensam marknad för el innebär även att priser kommer jämnas ut mellan områden då regioner med mycket och billig elproduktion kan exportera el till områden med mindre och dyrare el. Och i Sveriges fall kan det här ibland innebära högre elpriser, något som inte alla jublar över. Men vilka fördelar och utmaningar har en ökad integrering av elmarknaderna? Och hur integrerad bör egentligen den europeiska elmarknaden vara? Det här är någonting som vi ska diskutera här idag med utgångspunkt ur rapporten Internationell integration av den svenska elmarknaden, som är skriven av Thomas Tangerås och Per Holmberg. Båda docenter i nationalekonomi, verksamma inom forskningsprogrammet för hållbar energiomställning vid Institutet för näringslivsforskning, också känt som IFN. Thomas kommer snart komma upp på scen här och presentera innehållet för oss. Men först vill jag önska er alla varmt välkomna hit idag. Och jag, som är den som kommer leda dagens samtal, heter Charlotte Pauli och är forskningsledare på SNS och leder bland annat vårt forskningsprojekt Framtidens energisystem. Och det är där dagens rapport är en del av det projektet. Och projektets övergripande syfte är att belysa just hur framtidens energisystem bör utformas för att möta de krav som miljö- och klimatmålen ställer och samtidigt ge en trygg energiförsörjning. Med oss idag för att diskutera frågan har vi en intressant och kunnig panel. Men vi har ju också er i publiken. Och som alltid hos oss på SNS så ser vi gärna att ni i publiken är del av samtalet. Ni sitter på värdefull kunskap och intressanta perspektiv, så jag ser gärna att ni är med och berikar samtalet. Så fundera redan nu på frågor och perspektiv som ni vill dela med er av, så kommer jag släppa in er under flera gånger under samtalet, framförallt under panelsamtalen. Och om ni vill ha någonting sagt då, så får ni gärna räcka upp handen och invänta mikrofon så även digitala publiken kan följa med. Och för er som är med digitalt så kan ni när som helst skriva in fråga till i chatten, så kommer min kollega Anna läsa upp den vid lämpligt tillfälle. Och innan vi drar igång ska jag också säga att om ni vill dela med er av det som sägs här på plats, får ni gärna göra det under hashtaggen SNSkunskap. Men med det sagt så vill jag välkomna Thomas upp på scen. Jag tycker vi ger honom en varm applåd. Tack så mycket för det och tack för alla som kom hit. In real life så att säga, och som även lyssnar via webben, så att hoppas det här blir ett bra seminarium. Så låt mig då börja då lite om bakgrunden för den här rapporten som vi har författat. Då är det så att EU har ju längre haft en målsättning om att skapa en inre elmarknad. Och det finns flera syften, men här det ena är ju då att den totala elförsörjningen ska bli billigare än vad det annars skulle ha varit. Det andra är att om det ökar handeln och marknadsintegrationen, så förbättras konkurrensen på marknaden till glädje för konsumenterna. För det tredje så är det så att om priserna går ner och dyr fossilbaserad elproduktion försvinner, så minskar klimatutsläppen i elproduktionen. Och för det fjärde så ökar ju då försörjningstryggheten då med en mer integrerad marknad. Om man såg då till exempel då att under energikrisen 2022 så bidrog ju då den integrerade marknaden och handeln då mellan länder till att ingen behövde fysiskt bortkopplas då i Europa, till trots för den väldigt ansträngda resurssituation som var på marknaden just det året. Men på trots av de här nyttorna så är det ändå så att motståndet mot en integrerad elmarknad har ju faktiskt ökat. Och det senaste exemplet på det var ju då när Socialdemokraterna gick ut och motsatte sig då att man skulle bygga den nya elkabeln som heter Hansa Power Bridge då, till Tyskland. Och det här är också en typ av formuleringar då som finns i, och det här motståndet finns även i Tidöavtalet, och orot är ju då särskilt då att det ska leda till höjda elpriser i södra Sverige. Dessutom är det så att Europeiska energimyndigheten ACER då, i sin årliga rapport då, och även rapporten för 2022 är väldigt bekymrade då för tilldelning av kapacitet till elmarknaden och tycker inte att den är tillräckligt hög. Så de här typerna av problem finns, och det var ju då anledningen då till att Per och jag ville undersöka den här frågan då, delvis hur mycket marknadsintegration ska man ha, hur ser de ekonomiska drivkrafterna ut, eller drivkrafterna för
nätägarna till eller kapacitet till marknaden på kort sikt och investera i nät på lång sikt. Hur såg marknadsintegrationen ut under energikrisen förra året? Och vad ska man eventuellt kunna göra då för att kunna förbättra situationen och skapa bättre marknadsintegration? Till att börja med så är det ju så att man kan konstatera att hur mycket el som faktiskt kan handlas över gränserna, det beror ju då på kapaciteten i det elnätet som finns. Och om kapaciteten är väldigt hög, då flyter elen fritt mellan länderna, priserna utjämnas och man har en helt integrerad marknad. Men så som det ser ut idag, då, särskilt i Norden, så är det de som äger näten och som bestämmer hur mycket av den här kapaciteten som ska tilldelas till marknaden på kort sikt. Och då också då är drivande i hur mycket som ska investeras i näten på lång sikt. Så från svensk perspektiv så är det då till exempel Svenska Kraftnät som bestämmer hur mycket som maximalt kan exporteras från Sverige. Och det är även Svenska Kraftnät som idag bestämmer hur mycket som maximalt kan importeras till Sverige. Så att de som äger näten har en väldigt viktig funktion att fylla då vad gäller integration av elmarknaden. Och det vår analys visar då är ju då att utifrån den samlade inhemska elmarknadsnyttan så kan det finnas incitament att begränsa handeln under vad som egentligen maximalt är möjligt. Och i den här maximala eller i den här elhandelsnyttan så ingår då både hur mycket konsumenterna betalar för den el de konsumerar, hur mycket som producenterna tjänar på den här elen som de säljer och delvis också de flaskhalsintäkterna då som de som äger näten tjänar då på att köpa el billigt och sälja den dyrare till utlandet. Och orsaken är ju då att även om det finns då inhemska förluster så kommer de här flaskhalsintäkterna då ekonomiska termer att väga upp och därför så kan det vara lönsamt att begränsa handeln. Det betyder ju inte nödvändigtvis att det är lönsamt för att begränsa exporten. Det kan lika gärna vara så att det blir lönsamt att begränsa importen istället. Men det visar sig då att den här typen av problem är ju någonting som man inte behöver försumma då. Och från ett samlat perspektiv så vore det ju bra då om så mycket som möjligt av kapaciteten tilldelas marknaden för att det här skulle då maximera handelsvinsterna. Så att även om det då från ett nationellt perspektiv kan vara lönsamt att begränsa handeln så är det då från ett gemensamt europeiskt perspektiv någonting som man inte bör göra då. Det här är ett bekymmer. Det här är också någonting då som EU har varit uppmärksamma på i många år egentligen. Och redan i EUF-fördraget så ligger det då inne regleringar som ska begränsa den här typen av problem generellt. Det finns ju bland annat då i EUF-fördraget då ett allmänt förbud mot kvantitativa restriktioner. Då, och det här har ju då redan tillämpats då även då på elmarknaden i Europa vid tidigare tillfälle. Men uppenbarligen så tyckte inte EU att den här typen av reglering var tillräckligt. Så då har man ju då infört särskild reglering då för elmarknaden bland annat genom det så kallade REMIT-direktivet som i största allmänhet förbjuder otillbörlig marknadspåverkan då och att hålla tillbaka nätkapacitet från marknaden. Det är ju precis den här typen av beteende då som REMIT bland annat ska försöka bekämpa. Men sen så tycker man kanske att det här inte räckte heller så då inför man en alldeles särskild reglering för elnäten. Och här ligger då bland annat den berömda 70%-regeln som många kanske känner till som säger att minst 70% av kapaciteten ska tilldelas marknaden. Det finns vissa undantag, det finns övergångsregler för vissa länder som då löper ut i löp av 25-26. Sen är det även så att om man då har fått förhandsgodkännande från en regleringsmyndighet så kan man också då temporärt då dra ner på överföringskapaciteten. Så ljus av det här då, det vi var intresserade av att reda lite på var hur såg det ut då för Sverige under 2022. Och jag ska spendera lite tid på den här bilden. Det vi ser här, de här blåa strecken, det är ju då sammanlänkningar mellan svenska elområden och något elområde i utlandet. Och finns det naturligtvis även sammanlänkningar inuti Sverige. Och vi ser särskilt då i södra Sverige, där finns det då i elområde SE4, finns det sammanlänkningar till Danmark, Tyskland, Polen och Litauen.
Och de här siffrorna som vi visar här, det är liksom inte mått på marknadsintegrationen som så. Det vi gjorde då var att titta på hur stor andelen av alla timmar som marknaden var integrerad då. Och en sak som kanske skiljer den här bilden lite grann från det man till exempel ser på Acer, det är ju att det vi är intresserade av är marknadsintegrationen i sig då, så att det innebär att du kan ha full eller 100% marknadsintegration även om man tilldelar väldigt lite kapacitet. Det kan vara till exempel att om den tilldelar kapaciteten mellan SE1 och Finland kanske är 50% av maximal kapaciteten. Men om flödena endast är 40%, om det endast behövs 40% för att jämna ut marknadspriserna, så ser vi ändå att marknaden är helt integrerad då. Ett annat villkor är ju då till exempel om den maximala kapaciteten som finns tillgänglig eller den maximala potentiella kapaciteten tillhörs marknaden, då har man också 100% marknadsintegration. Och det vi visar i figuren här då, det är ju andelen timmar då under 2022 som marknadsintegrationen på de här respektiva sammanlänkningarna översteg 70%. Så att om vi till exempel ser mellan SE1 och Finland i norra Sverige, så var ju marknadsintegrationen över 70% i 93% av alla timmar. Och ändå ses var ganska högt. Mellan SE3 och Finland var den 86%. Vi ser också andra sammanlänkningar. SE4, Litauen, också 90%, 93%. Väldigt högt. Och då mellan SE2 och NO3 i Norge också väldigt högt. Så på många av de här sammanlänkningarna var får man säga ändå att marknadsintegrationen var hög förra året, även om det fanns stora en energikrisen som var då. Sen finns det ju andra sammanlänkningar som är kanske inte fullt lika bra. Du har 68% i norra Norge, mellan norra Norge och norra Sverige. Du har ungefär 77% mellan SE3 och DK1, 78%, 76%. Och det innebär ju då att till exempel mellan Polen och SE4 så var det totalt 24% eller en fjärdedel av alla timmar som kapacitetstilldelningen mellan södra Sverige och Polen faktiskt begränsade handeln till under 70% av det maximala. Sen har vi några som sticker ut ganska mycket mer. Handeln mellan Sverige och Tyskland, som där var ju då 40% av alla timmar så begränsas handeln till under 70%. Och särskilt då om vi som sticker ut extremt mycket, det är ju då mellan SE2 och NO4, där det endast var under 13% av alla timmar under 2022 som marknadsintegrationen var över 70%. Det vill säga att i 87% av alla timmar förra året så var tilldelningen av kapacitet till marknaden så låg att marknadsintegrationen sjönk då under den här 70%. Så att det var ju ganska dåligt, och det är därför vi då har utmärkt de här i det. Om man då tittar, man kan göra samma typ av beräkningar på överföringar inuti Sverige, och då så ser vi då särskilt då mellan SE1 då och SE2 längst norr och SE2 och SE3, så var ju då, det här är också då mätt i andelen timmar, här ser vi också att marknadsintegrationen var väldigt hög. De var lite sämre då mellan SE3 och SE4 längst söderut. Nu har jag då Svenska Kraftnät då börjat titta då på och ska göra en utvärdering av då marknadsintegrationen mellan Sverige och utlandet under 2022. Och en av de sakerna som vi pekar på i våran rapport som gör det här problematiskt, det är ju att även om regelverket faktiskt är väldigt tydligt och lättförståeligt, så är det här är ju den typen av problem som är lättare som är svårare att genomföra i praxis än vad det är i teorin. Och orsaken till det är ju att den här 70%-regeln, den gäller ju på den tillgängliga kapaciteten, medan det vi tittade på innan, det var den maximala kapaciteten. Och i den tillgängliga kapaciteten så måste man ju ta hänsyn till exempel driftsäkerheten internt och så vidare. Och så vidare. Man kan ju inte sälja el till utlandet om man riskerar att allting bränner ihop. Så därför så finns det ju då interna säkerhetsbegränsningar som gör att man kanske inte kan tillhålla fullt så mycket kapacitet som det som teoretiskt är möjligt. Men problemet är ju att det är ju bara nätägarna själva som har tillräckligt kunskap om systemet för att kunna veta liksom vad som egentligen är tillgängligt och inte. Och det gör ju då att det blir svårt för en utomstående att kontrollera huruvida regelverket följs eller inte.
Så det vi lägger då är ju lägger några förslag då för hur man då skulle öka de nätägarnas interna egna drivkrafter och tillföra mer kapacitet till marknaden då utan att egentligen kontrolleras av någon annan huruvida de gör det eller inte. Och då lägger vi fyra förslag. Och det första förslaget det är ju då att vi anser att nätägare bör prissäkra eller sälja mer av sin kapacitet på termins eller omfattande delar av sin kapacitet på terminsmarknaden. Och det här gäller särskilt internationella överföringsförbindelser därför att om du säljer det på säljer den kapaciteten på termin så tjänar man inte lika mycket på flaskhalsintäkterna då på spotmarknaden och därför så försvinner incitamentet då att hålla tillbaka kapacitet för att öka flaskhalsintäkterna. För det andra så är det så att så som reglerna ser ut idag så är det ju att om det då har en överföringsförbindelse till exempel då mellan Sverige och Polen då är det ju de som gemensamt äger den här flaskhalsförbindelsen som delar de här flaskhalsintäkterna och det innebär ju då att om man håller tillbaka kapacitet så får man ju 50% i normalfallet av flaskhalsintäkterna. Vi anser då att en som unilateralt då, eller självmant då stryper handeln ska få en mindre andel av de här flaskhalsintäkterna. Det tredje förslaget det är ju då att det vore bra då om tilldelning av kapacitet i marknaden skildes då i den mån det möjligt skildes då från den som äger kapaciteten och den här typen av förslag finns ju då redan i elmarknadsförordningen då. Det här är den typen av grejer som kanske är lite lättare och lite svårare att genomföra då än vad det kanske är i teorin. Jag ska också säga lite kort då, att den första regleringen det är ju någonting som man sannolikt kan införa på nationell nivå medan de andra två kanske kräver någon översyn då, av EUs regler. Så till slut då, för att avsluta. Så är det så att även då om som då Socialdemokraterna och påpekas korrekt i tidigare talat, om det nu är så att ja, svenska konsumenter kan gynnas då i form av lägre priser av att begränsa marknadsintegrationen så är det här bara en liten del av hela poängen med marknadsintegration. Det finns ju, dels finns det ett gemensamt perspektiv. Sen finns det faktiskt också andra nyttor av elmarknadsintegrationen bara att man ska exportera el. Det kan ju också till exempel vara så att man behöver att importera el ibland då. Har man ingen linje så kan man varken exportera eller importera. Så att det ökar försörjningstryggheten. Och om vi nu har en energiomställning då som leder då till högre grader av variabel elproduktion så är det väldigt viktigt att kunna ha en integrerad marknad för att kunna balansera ut nationella obalanser då, genom kapacitet till utlandet. Det här att varje land ska vara en ö, det är liksom inte ett effektivt sätt att lösa det här problemet. Så då anser vi då att marknaden då får bättre möjligheter att fungera utanför stora inslag av politisk styrning. Och då anser vi då till exempel om då Svenska Kraftnät och några andra då har kommit fram till att det är en bra idé utifrån deras analyser att bygga en ny överföringsförbindelse då till exempel då mellan södra Sverige och Tyskland. Då anser vi att det borde man då göra i så fall och att man inte bör begränsa den här möjligheten från ett politiskt synpunkt. Och till slut då så hoppas vi då att de här förslagen som vi presenterar idag då är några steg på vägen då mot kanske en mer integrerad elmarknad än det vi har förut. Stort tack för en bra presentation och jag välkomnar direkt upp Per Holmberg på scen också som varit med och författat rapporten. Ja, jag tänkte bara snabbt ett förtydligande. Du nämnde att den inhemska elmarknaden eller elmarknadsnyttan kan öka när handeln med utlandet minskar. Syftar du just på priserna på el eller även andra nyttor som den inhemska försörjningstryggheten och andra aspekter? Nej, alltså det här gäller ju främst priseffekter, alltså fördelningseffekter. Att om vi handlar mindre med utlandet så kan några inhemska tjäna mer och några förlora. Så att det här handlar egentligen mest om ekonomiska fördelningseffekter som gynnar inhemska konsumenter eller producenter eller nätägare på bekostnad av andra. I största allmänhet så är det ju så att
att begränsa handeln mindre än den tillgängliga kapaciteten är ju sällan en särskilt bra idé. Ja. Och jag tänker att jag ska släppa in er i publiken snart. Men först tänkte jag, du nämnde på slutet att ni också lägger förslag på effektiviseringar i investeringar i elnätet mellan länder och lite mer långsiktiga perspektivet. Kan du berätta lite mer om det och varför det behövs? Jo, det är ju så där att om du ska bygga till exempel, om du ska bygga en ledning mellan till exempel södra Sverige och Tyskland, då måste ju då Tyskland och man kan inte unilateralt bestämma att bygga en ledning till ett annat land, så måste ju de här två länderna komma överens. Och om de kommer överens så är det jättebra. Men eftersom vi nu befinner oss på en integrerad elmarknad så finns det även det som kallas för tredjelandseffekter, att till exempel Danmark kan påverkas, Finland kan påverkas och andra. Och om de här nyttorna då är positiva, då är det ju så att om det bara är de svenska och den tyska systemoperatören som förhandlar om det här, så kommer ju inte de andra med, så att säga. Och vi anser då att, eller vi kommer med ett förslag som gör att man då ska kunna ta med och de här typen av tredjelandseffekter då i förhandlingen, så att säga. Rent konkret så är det så att till exempel om Finland och Norge skulle tjäna på att man byggde en tvärförbindelse inuti Sverige för att öka elflödet, då skulle de kunna bidra och betala till den här ledningen, så att säga. Och den möjligheten finns inte idag. Ja, det, man gör ju inte det åtminstone. Vi ser ju kanske ett mer strukturerat sätt att göra det här på från ett centraliserat europeiskt perspektiv. Ja. Har vi några frågor från publiken? Ja, jag börjar där närmast. Så. Och presentera gärna med namn och organisation. Hans Söderström heter jag, ingen organisation alls. En mycket enkel fråga, tack för rapporten. Jag har inte hunnit läsa den naturligtvis. Men i den här presentationen så förekommer inte begreppet överföringsförluster överhuvudtaget. Det är väl så med en elmarknad att priserna kan skilja sig mellan olika ställen beroende på just överföringsförlusterna mellan producent och konsument. Är de så små så att de inte spelar någon roll i er analys? Ja, vet du, det är väl så på elbörsen att den inte tar hänsyn till förlusterna, utan den då kommer in via nättarifferna då, att ta hänsyn till dem. Men jag vet faktiskt inte exakt hur det är på de här internationella förbindelserna, hur man lägger in förlusterna där. Nej, det gör man inte. Alltså, de här rent fysiska förlusterna som uppstår då, på grund av värme och så här, när man för el från till exempel en område till en annan, hur de påverkas av att man bygger en ledning från A till B, det får de som driver nätet, det är väldigt komplicerat, det är omöjligt för oss att svara på exakt hur de påverkar de nätförlusterna på olika ställen i samhället eller i nätet. Men de är inte försumbara alls. De kan vara ganska stora på sina håll. Men vi nämner det i rapporten, men vi försöker inte att kvantificera eller säga någonting i vilken riktning de kommer. Men det är klart att den här typen av fysiska förluster är ju ingenting som de som bygger näten åtminstone kan negligera. Ja, så har ytterligare en fråga. Hej, Arne Stelina på Hoto Greenstill. Du var inne på att man som nätoperatör eller som kabeloperatör mellan utländerna skulle i princip tvingas prissäkra sig på terminsmarknaden för att minska incitamenten för att hålla tillbaka kapaciteten. Men den uttalandet tyder ju på att du anser att nätägarna eller operatörerna frivilligt håller tillbaka kapaciteten för att tjäna pengar. Alltså att skapa ett incitament för att tjäna mer pengar. Finns det sådana belägg att man verkligen gör så? Kanske det är Svenska Kraftnät kan svara på det. Jag undrar på om kommer att svara på det. Ja, jag menar, egentligen så är det så att vi i rapporten visar att i teorin så kan man ha sina incitament. Därför att konstruktionen är så då med de här, hur man sätter de här flödena mellan länderna och hur man bestämmer det. Den konstruktionen gör att man kan få sådana incitament i teorin. Sen så kan inte vi riktigt avgöra empiriskt då huruvida det verkligen har gjorts eller inte. Men det finns för vissa fall där man juridiskt har, ja, det som Svenska Kraftnät gjorde ju så tidigare till exempel då, innan vi fick den här elområdesreformen, då så var det ju så att Svenska Kraftnät var väl öppna med det, att man ströp exporten till Danmark. Och så det finns ju sådana exempel, men
Men just i det här fallet under 2022 så har vi, är det ju mer, ja, vi har inga bevis för att man har strypt medvetet, så att säga. Ja, vi kommer, eller du vill... Ja, alltså det som det innebär rent allmänt är ju att tilldelningen av kapacitet mellan länder blir ett handelspolitiskt verktyg i så på samma sätt som en tull eller någonting annat, ska jag säga. Det är liksom ekonomiskt ekvivalent med det. Sen är ju frågan, i den forskning vi har gjort, man kan hitta sätt att skatta det här på och estimera det. Och det är ju egentligen framtida forskning som vi själva tycker är ganska spännande och skulle gärna vilja utreda huruvida det faktiskt händer eller inte. Men det är än så länge är det en öppen fråga. Jag kommer in mer på det under panelen när vi har stamnat ägarna på scen. Har vi en fråga här? Bosse Ditsfalos heter jag. Jag är konsult. Jag tänkte fråga mot bakgrund av det som vi pratade om, som du ställde till Katrin, ställde till Thomas här. Ett sätt att åstadkomma större integration europeiskt, det skulle vara att ändra Svenska kraftnäts uppgifter. Att dels skilja av myndighetsuppgifterna, men också att göra en åtskillnad mellan å ena sidan driften av Svenska kraftnät och å andra sidan investeringarna. Nu har inte jag läst er rapport, för det har varit oartigt, för det hade varit under er presentation. Men är det någon fråga som ni diskuterar? Vi diskuterar inte det. Utgångspunkten för den här typen av analys som jag har gjort, jag ska vara tydlig med att den här rapporten handlar inte om Svenska kraftnät. Den här rapporten handlar om marknadsintegration på den europeiska elmarknaden och egentligen nätägande i största allmänhet. Men det man kan konstatera är ju då till exempel då att Svenska kraftnäts regleringsbrev då, om vi då återgår till Svenska kraftnät, det har ju ändrats från tid till annan. Vissa år så är ett starkare fokus då till exempel på nordisk och europeisk elmarknadsnytta än vad det är andra år. Och det här hur man formulerar det här regleringsbrevet då skulle i princip kunna påverka då investeringar och annat på marknaden. Men vi diskuterar inte det här i rapporten. Nej, och sen så tänker vi väl också att det spelar kanske inte nödvändigtvis någon roll om man delar upp Svenska kraftnät, för att om det fortfarande är att man tar de här besluten utifrån ett nationalistiskt perspektiv så löser man inte det. Så därför som vi säger då att det behöver vara lite mer övernationell nivå som tar de här besluten för att det ska bli en uppbildning. Ja, vi har ytterligare en fråga där nere. Johan Orenius, Handelshögskolan. Hur mycket av slutsats, eller som jag förstår det så handlar slutsatserna ut, eller förutsätter en varierande elproduktion till stor del i rapporten. Hur mycket av slutsatserna bygger på det, eller om vi förutsätter en baskraft i princip totalt, finns effekterna kvar av ökad integration? Jag tror inte att slutsatserna har inte så mycket att göra med huruvida det var vindkraft eller om det är varierande produktion eller inte. Det man kan säga är ju vissa aspekter av marknadsintegration som till exempel försörjningstryggheten och så här. Det kommer ju då hur viktig marknadsintegration är från det perspektivet kommer ju då att bero på det underliggande elsystemet naturligtvis. Men om man nu tänker sig priseffekter och så där på marknaden så är inte de beroende av att man har en viss typ av elsystem framför ett annat. Ja, det ska säga. Hade vi ytterligare, var det någon från digitala publiken? Då har vi fått en fråga här från den digitala publiken. Magnus Tysell undrar ifall rapporten tittar på hur Svenska kraftnäts flödesbaserade prissättning som är under införande kommer att påverka framtida flöden och prissättning. Det här flödesbaserat, det som händer med så som situationen ser ut idag så är ju det i Norden så är det ju så att man bjuder in kapacitet på marknaden som till exempel hur mycket el som teoretiskt kan flöda då under en halvdelstimme från södra Sverige till Tyskland beror dels på hur mycket kapacitet som är bjuds in från svensk sida och hur mycket exportkapacitet som bjuds in och hur mycket importkapacitet som bjuds in på andra sidan. Det är så som systemet fungerar idag. Med flödesbaserad prissättning så ska man frångå den här principen. Istället så ska man ju då, och jag förstår det då, rapportera kritiska nätkomponenter direkt in till marknadsalgoritmen. Så på basis av de här inrapporterade komponenterna och variablerna ska då beräkna handelskapaciteten mellan olika länder. Så det är en lite annan princip. Sannolikt så kommer nog det här till att öka effektiviteten på marknaden.
Det är i vart fall det som Acer själva förväntar sig. Och beräkningar som, eller simuleringar som har gjorts då, tyder också då på då, med de data som finns, att handeln då mellan Sverige och utlandet kommer då till att öka, kapacitetsutnyttjandet kommer till att öka. Däremot är det ju inte så att det här är någon sorts magisk lösning, därför att flödesbaserad kapacitetstilldelning har ju redan införts då på europeiska kontinenten, och där påstår Acer fortfarande då att den här typen av problematik med kapacitetstilldelningen fortsatt finns. Så även om det då sannolikt då kommer till att förbättra jämfört med den situationen vi har idag, så är det ingen grund till att tro att det slutar där, så att säga. Ja, Jonas Törnblom, Stockholm Central Governance. Jag undrar om inte EU borde ta ett större ansvar för att finansiera investeringarna, både överföringskapacitet och i ny teknologi, typ kärnkraftsinvesteringarna som vi gör. För att i en perfekt marknad så kommer ju de här investeringarna alla länder till del. Och är det så att marknaden inte blir perfekt, så tar ett enskilt land en oproportionellt större risk att göra de här investeringarna. Och man skulle ju kunna tänka sig att den här typen av investeringar skulle kunna finansieras genom en CO2-skatt. En del av CO2-skatten som tas nationellt som skulle kunna tas inom EU. Har ni tittat idag på den typen av lösningar för att få till en, alltså öka incitamenten för en utbyggnad av kapaciteter, både överföringskapacitet och produktionskapacitet? Ja, det finns väl en pott som EU har för att bygga såna här prioriterade kraftledningar som är till nytta för EU som helhet. Så att det finns ju en viss mån en del. Men vi har inte funderat på hur man skulle utöka den potten eller inte. Utan... Nej, det vi har tittat på mer är ju att som alla andra gemensamma potter, så finns det en risk för att det uppstår en massa lobbyverksamhet och att alla vill ha sina egna prioriterade projekt framför andra. Då. Det som våra förslag går ut på med den här förhandlingslösningen, den då som vi kort beskriver rapporten, det är lite det här put the money where your mouth is, så att säga, och inte det är liksom, om du vill ha någonting så får man hosta upp pengarna liksom, istället för att förvänta sig att någon annan ska göra det. Det betyder ju inte att det inte är bra med sådana gemensamma projekt, och vi är inte emot det, men vi tror kanske att det kan finnas utrymme för kompletterande mekanismer då som... Vi har en sista publikfråga för nu, så kommer jag släppa in er igen. Yes. Hej, John Dikle från Flower. Jag är lite på er sida i att se värdet av att internationalisera marknaden och många mjuka värden som investeringsvilja, avkastningskrav och andra grejer. Men vad ser ni för mjuka värden på andra sidan i att egentligen begränsa och nationalisera marknaden? Ja, alltså i viss mån så kan det ju vara så att man, eller det, naturligtvis är det så att det kan finnas fördelar med att hålla ner elpriserna och så i Sverige. Men annars sen så kan man ju lösa det på andra sätt också, med kanske skattepolitik eller sänka elskatten eller någonting. Så att det behöver ju inte... Att man bygger ut fler ledningar, till exempel Hansa Power Bridge, det behöver ju inte betyda att konsumenterna ska behöva betala mer sen då i slutändan. Till att börja med så vill jag gärna påpeka att Sverige har ett väldigt väl integrerat elsystem, både internationellt och nationellt. Sverige är väl säkert ett av de länder som är mest integrerade av alla. Så det ska man inte gå med bort. Men det är klart, det finns ju alltid merkantilistiska argument för varför man inte ska handla med utlandet, och det är ju då naturligtvis att någon får saker och ting billigare än vad de annars skulle ha fått. Men med fare, ja. Men det gäller ju inte bara elen, det gäller väl allting i så fall. Varför ska svensk stål säljas på en internationell marknad? Varför ska inte den säljas på nationella marknader? Det är väl alla typer av produkter. Då kan man ställa sig frågan, är el på något sätt annorlunda än alla andra varor som handlas på en internationell marknad? Vi tycker kanske inte det då, men plus att det också finns andra, bortsett från de rent ekonomiska komponenterna i att ha ett integrerat elsystem med tanke på försäljningstrygghet och andra, som gör att även från ett snävert nationalt perspektiv så är det inte säkert att det är en särskilt bra idé då överhuvudtaget. Ja, och vi kan få tillfälle att återkomma till det, men för nu vill jag tacka er två. Ni får gärna sätta er ner, och ni kommer komma tillbaka upp på scen senare. Men nu tycker jag vi ska lyssna på stamnätsägaren och de systemansvariga för överföringssystemet. Och det gör vi från tre nordiska länders perspektiv här. Så först vill jag välkomna upp Mårten Bergman på scen, ansvarig för transmission och elmarknad vid Svenska Kraftnät. Jim Wilson, chefsekonom på Danmarks stadsnätsägare Energinet. Och Jussi Jurinsalo, chef för transmissionssystemstjänster och nätplanering vid Finlands stamnätsägare Fingrid.
Och jag tänker att vi ska komma in mycket på rapporten och de lite mer framåtblickande aspekterna av integrering av elmarknaden. Men först skulle jag vilja stanna vid 2022 som Per och Thomas tittade närmare på. Jag skulle gärna höra från dig, Mårten, om situationen under 2022 och de här begränsningarna av överföringskapacitet som Thomas visade. Vad beror de på? Om jag tänker, de inhemska flaskhalsarna har vi alla hört mycket om och vi har väl alla blivit medvetna om vilka områden, elområden vi bor i. Men om vi kollar på de internationella, vad är det för förklaringen till att den ändå var så pass låg, marknadsintegrationen på vissa ledningar? Ja, alltså för det första så vill jag väl tydliggöra att vi har väl en ganska annorlunda syn och se på hur den här 70%-regeln följs upp då. Det är ju så att lagstiftningen säger att man ska titta på att man tilldelar 70% av den driftsäkra kapaciteten på de begränsade ledningarna, inte att man tittar på de här max NTC-värdena. Så att det är ju en intressant sifferexercis, men som jag ser det så är det inte det här som säger om vi lever upp till lagstiftningen eller inte. Men däremot kan jag ju liksom erkänna att vi har vissa utmaningar med att leva upp till 70%-regeln i alla sammanhang då. Så att och vi har just nu en pågående dialog med Acer om vissa metodinslag i hur man tolkar den här regeln också, som gör att ja, om vi följer det liksom den systematik som vi hade när vi inte fick undantag för att de tyckte att vi nästan levde upp till den under alla timmar, då ligger vi ganska bra till. Men nu har de infört ett nytt sätt att se på det här som gör att det ser mer besvärande ut ur vår synvinkel. Och om vi återgår till liksom, vad är då utmaningen som gör att vi inte uppnådde högre integration? Ja, alltså de utmaningarna, det är ju att vi i Sverige sitter ju i mitten av det nordiska elsystemet, och vi ser att det händer ju saker i Finland i termer av att vi får ny kärnkraft där. Vi har haft nedläggning av vår egna kärnkraft på västkusten. Och sen är det ju så att det sker mycket kabelutbyggnad mot kontinenten och Storbritannien då, som har skett i Norge. Och nu fick jag höra att under julledigheten här så ska Energinet ta i drift en till utlandsförbindelse mot Holland, som gör att det här nya flödesmönstret kommer bli än mer signifikant för oss. Och det gör ju att tidigare har vi sett att vi haft mycket från nord till syd, och det kommer vi fortsatt ha under liksom, ja, överskådlig period. Men nu har vi ännu mer från öst till väst, vilket gör att det blir väldigt utmanande, för vårt elsystem byggdes för att det skulle vara flöden från norr till syd och inte så mycket från öst till väst då. Ja, och jag tänker flaskhalsintäkter, de här kapacitetsintäkterna då, har ju ökat inte bara i Sverige utan även i Finland. Hur ser situationen ut i Finland, och vilken betydelse hade marknadsintegrationen under 2022? Ja, 2022 var ett konstigt år. Krigsår, så jag är inte säker om man borde göra några studier gällande vad man borde göra i framtiden baserat på 2022. Så det var, man bara försökte att reagera till situationen när priset på el gick upp. Men till helhet tror jag att optimering, Det är ingen nytta av att optimera flaskhalsintäkter. Vi har tillräckligt av dem redan. Så det går bara att investera. Nu bör man investera, inte optimera. Och jag tror att ingen gör det. Vi har så mycket pengar i våra händer att nu borde man bara börja titta hurdana ledningar man behöver. Och vi har ju med Svenska kraftnät, vi håller på att bygga Aurora Line 1. Vi håller på att planera Aurora Line nummer 2. Som kan även vara två ledningar. Så vi hela tiden planerar, vad skulle vi göra med dessa pengar? Så jag tror att vi behöver inte mer pengar. Vi behöver nu ledningar. Och Aurora Line är då de här förbindelserna mellan norra Sverige och norra Finland. Om jag vänder mig till dig, Jim, och Danmark. Rapporten visar att exporten från Sverige och Danmark var en av de ledningar där det liksom var under 100% integrering ungefär en fjärdedel av tiden. Och Danmark har ju och Sverige tidigare haft diskussioner kring de här överföringsförbindelserna.
Hur, och från dansk perspektiv, hur funkade marknadsintegrationen under 2022? Väldigt bra skulle jag vilja säga, och likadant som Josef sa tidigare. Vi har också haft extrema flaskhalsintäkter i 2022, och det behöver vi återigen titta på nya förbindelser som Mårten nämnde innan. Mellan jul och nyår så ska vi gå live med Viking Link, som är en förbindelse till UK på 1400 megawatt. Och vi tittar på mer och mer av de här förbindelserna, för vi är så beroende i Danmark av marknadsintegrationen av våra grannländer. Så vi gör ju allt för att öka marknadsintegrationen och hålla all kapacitet tillgänglig som överhuvudtaget systemet kan klara. Och sen hjälper givetvis grannländer, och grannländerna hjälper givetvis oss om det är en systemmässig fara att inte ha all kapacitet tillgänglig. Så den har fungerat bra i 2022, marknadsintegrationen. Och Finland och Danmark har ju lite annat perspektiv än Sverige. Ni är nettoimportörer till el stora delar av tiden, medan Sverige är nettoexportör. Jag tänker, det vore intressant att höra ert perspektiv på liksom diskussionen. I Sverige är ju sagt en oro för att det ska leda till ökade elpriser och så. Hur ser det ut i Finland och Danmark? Om vi börjar med dig, Jussi. Jag är också ansvarig för kundrelationer, och jag möter många bolag som planerar investeringar i Finland. Och de vill ha stabila priser, inte låga eller höga, men de borde vara stabila. Om man börjar optimera nästa år eller två år, det är inte tillräckligt för dessa här firmor. De vill se stark nät och stabila priser, och det är därför Finland är som ett prisområde, och det sägs i elmarknadslagen redan att vi borde hålla Finland som ett en. Och det har stor stöd också från våra kunder. De tycker att okej, det ger stabilitet. Även om man kunde ha lägre priser någonstans om man delade upp Finland. Men det vill ingen, även de som sitter mitt i överskottsområdet, eftersom han vill ha stabilitet. Och också dessa här utomlandsförbindelsen ger stabilitet, så man skulle titta på priserna på lång sikt, inte vad händer nu. Och ledningar ger det så där stabilitet. Jag ser du nickar. Ja, men det samma gör sig gällande i Danmark, där våra aktörer efterfrågar mer förbindelse till utlandet. Och för, just för att det skapar en stabilare prisnivå. Inte om den ska inte vara lägre eller högre, men bara mer stabil. Det är det som man efterfrågar. Det också gör att investeringar i produktion och förbrukning lättare att kalkylera med, eller ta med i sin kalkyl hur det kommer se ut. Och det är därför de här elledningarna är så viktiga för att få de här mer stabila prisbilden. Jag ska snart släppa in er i publiken också, men först vill jag välkomna upp en ytterligare talare på scen, och det är Johan Rope, som han är verksjurist på Energimarknadsinspektionen, som då är den myndighet som ansvarar för tillsyn av den svenska elmarknaden, inklusive då den gränsöverskridande verksamheten. Och han delar sin tjänst på EI, eller Energimarknadsinspektionen då, med en tjänst vid Acer, där han är vice ordförande för arbetsgruppen för elektricitet samt ordförande för arbetsgruppen för efterlevnad och uppföljning. Och Acer har redan varit uppe som begrepp här, men det är alltså EUs organ för samarbete och samordning mellan de olika tillsynsmyndigheterna som på nationell nivå. Och Johan, jag tänker från ett EU-perspektiv, hur väl fungerade elmarknadsintegrationen under 2022? Ja, med tanke på förutsättningarna och de politiska utspelen som skedde i flera medlemsstater, så måste jag säga att det fungerar extremt väl. Det klappar inte ihop. Även om folk blev väldigt nationalistiska, införde pristak och andra saker, så man kan bara undra hur folks vilja att investera i framtid produktion kommer vara, om man hela tiden vet att om jag når ett pristak så kommer staten ta allt ovanför det. Så illa var det ju inte i Sverige, men just det där med pristak var vi tyvärr i krisförordningen tvungna att införa även i Sverige. Det finns ju andra saker som stör mig mer. Det är väl snarare att vi ser en större
fragmentering, kanske efter 2022, än vad vi har sett tidigare. Det är väldigt mycket om kapacitetsmarknader, vilket i min värld leder till fragmentering snarare än inre marknad. Men det fungerar ju ändå på något konstigt sätt. Och sen så, bara för att tydliggöra, kanske alla vet här inne, men det var ju faktiskt gas som steg i pris kraftigt. Och sen så är det ju väldigt många av våra kontinentala vänner som är beroende av gasturbiner som drev upp elpriset då i sin tur. Och i början så var väl jag kanske själv naiv och tänkte att det blir ungefär som med pandemin, att vi gör ett hopp digitalt som vi gjorde i pandemin, att här nu då så inser vi att vi kan inte vara beroende av produktionsenheter som drivs av bränsle som vi inte har i EU tillräckligt mycket av, utan vi måste gå därifrån och bli mer, kanske inte självständigt och självförsörjande, men bra närmare kanske. Ja, jag tänkte att vi kommer komma in på de specifika förslagen som Thomas och Per presenterar. Men först, Johan, delar du problembilden som målas upp om att det kanske behövs liksom strikta eller tydligare incitament att tilldela kapacitet och utnyttja den fullt ut? Ja, jag tror, alltså, i förra elmarknadsförordningen så stod det i bilaga 1 att man skulle tilldela maximal kapacitet. Och jag är inte elingenjör, men det går säkert att diskutera det och an oändlighet. Vad är då maximal kapacitet? Sen när vi gjorde då fjärde paketet eller tredje paketet så har vi ju ett stort medlemsstat i centrala Europa som inte är så pigg på att dela in sig i elområden. Och de förde ju fram den här 70%-regeln för att få ett undantag. Så jag ser, alltså det här är ju ett golv. Och sen så, Morten och andra har varit inne på redan tidigare. Tyvärr är ju inte, tycker jag då, till skillnad från kanske författarna till rapporten, att det är inte så självklart 70% av vad då faktiskt. Och det går också att diskutera hur man ska mäta det där. Ja. Har vi någon fråga från publiken redan nu? Om vi tar den här. Christian Gustafsson jobbar på Vattenfall. Jag har en fråga till Svenska Kraftnät och Fingrid. Jag tror väl inte riktigt som rapport, nu sa ni inte det rapportförfattarna heller, att det var ekonomiska skäl att hålla nere kapaciteten. Men frågan med vänder på det, har ni tillräckliga incitament att hålla uppe kapaciteten så mycket som ni kan? Lite som Energimarknadsinspektionen var inne på här. Jag kan ta två exempel. Någon gång, får ni hjälpa mig, Mårten, när ni började mothandlas, ni två under föregående år. Men går man tillbaka och tittar på det så ser man ju att det var ju en enorm påverkan på prisutjämning i Sverige. Alltså prisskillnaden mellan översnitt två före och efter man börjar med de här tre mothandelsavtalen är ju enorm. Och egentligen tycker jag inte vi pratar nog mycket om varför det tog så lång tid att göra det. Det är nog den enskilt största förmögenhetsöverföringen som jag har sett under mina snart 15 år i det här, tror jag. Fingrid har egentligen också ett problem, tycker jag, att så fort Olkiluoto 3 är i drift så drar ni ner överföringsförmågan mellan norra Sverige och Finland med 300 megawatt. Mm. Och där måste jag säga, undrar väldigt mycket varför finska konsumenter inte frågar om det. För det är 300 megawatt som är borta från spotmarknaden nästan hela tiden för att klara reservkrav som, ja, vi bedömer att man borde kunna handla upp dem där i Finland också. En annan kostnadsfördelning som Thomas var inne på presentationen, men väldigt annorlunda fördelningsverkningar. Och där upplever jag att transparensen kanske inte riktigt finns. Det finns en utredning som har föreslagit nya instruktioner, tror jag, till SVK som på regeringsbordet. Det skulle vara intressant att höra om ni ser om det skulle finnas någon uppsida för kunderna i det. Jag ska börja med frågan till dig, Mårten. Ja, men det kan vi göra. Ja, men först får man väl se på frågan med mothandel lite principiellt, vad det gör med elmarknaden. Och
anledningen till att vi inte gjorde det tidigare är ju att en mothandel innebär egentligen att du tar resurser från elmarknaden och sen ska du liksom tilldela en artificiell kapacitet som inte finns, utan vi är ju snarare för att vi har korrekta prissignaler på elmarknaden. Så det är ju liksom vår utgångspunkt. Sen är det klart att när man såg de här extrema prisskillnaderna när liksom, vad ska man säga, elmarknaden slogs i delar, att vi hade liksom en prisbild i norra Sverige och en i södra, så är det ju, ja, så är det klart att då var ju vi tvungna att göra allt vi hade, och liksom det var ju så på sån extrem nivå att det liksom inte gick att försvara den ståndpunkt vi hade tidigare. Men sen ska jag väl också vilja belysa det här sammanhanget att det blir alltid en utmaning för oss som systemansvarig att när vi mothandlar, till vilka gränser ska vi då ge den här mothandlade kapaciteten till? För att som vi har belyst här tidigare så sitter vi i mitten av det nordiska systemet, så att det finns ju liksom inte bara en gräns som vi kan tilldela ifrån. Vi gör ju liksom en bedömning, vad tror vi skapar mest samhällsnytta? Men som det är nu så liksom har ju vi stora utmaningar med att säga okej, vi mothandlar, men var ska vi tilldela den kapacitet som blir tillgänglig? Det är en stor utmaning för oss. Ja. Sen det var en fråga gällande Olkiluoto 3 som tog bort 300 megawatt av överföringskapacitet. Ja, så det dimensionerade felfall var under 1000 megawatt, tidigare Olkiluoto 1 eller 2, och nu steg den till 1300 megawatt. Den kunde ha stegit till 1600 megawatt även, men vi har så kallad systemvärn där vi tappar bort konsumtion. Men det vore lite svårt att varför kan Finland inte bygga så stora enheter som andra nordiska länder? Vi har ju Oskarshamn 3 här i Sverige, så det är lite svårt att säga att i Finland måste man begränsa att den största enheten är mindre än 1000 megawatt. Vad jag förstår finns det inget tydligt beslut på varför man inte istället skulle upphandla reserverna i Finland. För det man gör nu är att man begränsar handeln på spotmarknaden för att klara av en situation när man får ett stopp på Olkiluoto 3. Och det är ju varför var det en bättre lösning? Det jag tror jag far efter lite grann, att Mårten beskrev det ganska bra, att det är en svår operativ utmaning för en TSO att mothandla. Men frågan är om det inte måste bli lite svårare att vara TSO i det här systemet, i och med att allting är mer dynamiskt, mer handel. Och nu när man begränsar handeln på det viset, så blir det ju att reserverna som används i det fallet, Olkiluoto 3, de kommer från svenska balansansvariga. Några av dem sitter här i det här rummet nu. Och det är mest en fråga om på vilka grunder de besluten tas. Det är ju inte så att Oskarshamn 3 också tar bort kapacitet från ledningar, eftersom alla stora enheter kräver dessa här snabba reserver som är gemensamma för hela systemet. Så det får Mårten svara på, men jag tror inte det finns. Jag tror inte det finns någon motsvarande. Jag tror inte för svenska kärnkraftverk. Det tror jag inte. Inte vad jag känner till. Jag tror inte att Finland skulle ha egna snabba reserver för sina egna kraftverk. Så går det inte i synkronområde. Alla har gemensamma. Och sen det beror var finns de. De kräver överföringskapacitet. Och i finska fallet är det nu så att det där stora enheten är i södra Finland och det kräver kapacitet från Sverige. Men är det en kostnadseffektiv lösning? Det är rätt mycket import till finska kunder. Det är en gemensam lösning, så fungerar synkronsystem. Samma reserver. Så. Ja, jag tänker att vi kan fortsätta den här diskussionen lite kaffe efteråt. Men jag tänker att vi ska gå in på ändå hur funktionen lyfter upp hur man kan förbättra regelverken för att uppnå en effektiv integrering av elmarknaden. Och Thomas presenterade ju några olika förslag, bland annat det här med att prissäkra flaskhalsintäkter. Och då i syfte att göra det mindre lönsamt att eventuellt hålla tillbaka nätkapacitet från spotmarknaden. Och jag tänker först höra, vad tycker ni om den här idén? Och då tänker jag kanske framförallt på de internationella överföringsförbindelserna. Mårten, hur ser det ut? Ja, men för det första så vill jag väl kommentera på det här synsättet att flaskhalsinkomster skulle vara något incitament för Svenska kraftnät att göra investeringar eller något sånt. Alltså vi har ju egentligen
två, lite grovt nu då, jag hoppas, tar det. Men vi har två pengapåsar, det ena är liksom vår transmissionsnätstariff och det andra är ju de här flaskhalsinkomsterna. Och det påverkar, vi har ju våra investeringsplaner och de lägger vi ju och finansierar dem antingen med något av de här två. Så att det är liksom, det är kundernas pengar, så det är ingenting som vi liksom har några incitament att maximera. Så det vill jag göra tydligt först. Sen för att återkomma till din fråga som du kanske är mer intresserad av att få svar på. Vi gör ju de här typen av prissäkringar idag, men inte av det kanske syfte som skrivs i rapporten, utan vi gör ju det som ett sätt att liksom skapa likviditet i den finansiella elmarknaden. Och då gör vi det med att vi ställer ut de här finansiella kontrakten. Då. Nu är det än så länge en ganska låg nivå, det är väl ungefär 10% av den tillgängliga överföringskapaciteten då. Men ändå också så är det någonting vi gör redan idag. Ja, och jag tänker, hur ser det ut i Finland och Danmark? Hur mycket prissäkrar ni flaskhalsintäkter internationellt idag? På våra internationella gränser mot kontinenten så är det på 42% av genomsnitt som vi prissäkrar. Men det är inte genom det här finansiella kontrakt som är på börsen, utan det är genom finansiella transmissionsrättigheter som man handlar på en annan plattform. Men vi prissäkrar 42% på, och på vår nya förbindelse kommer vi prissäkra mer. Och anledningen till det är? Det är det marknaden efterfrågat. Det är precis som Mårten säger, det är inte av att vi ska ha ett incitament och dela det headkapacitet, men det är för att marknadsaktören har behov för den här finansiella prissäkringen. Vi använder samma, vad är det, finansiella transmissionsrättighet. Okay. Ja. På våra estoniska, mot Estonia, så var det en tredjedel, jag kommer inte ihåg vad är det. Men det också kom från kravet från kunder. Mm-hmm. Och Johan, vad säger du? Borde man ha liksom en reglering för hur mycket som bör prissäkras, eller hur ser du på förslaget? Ja, frågar du elhandlare så vill jag nog att du ska prissäkra 100%. Men jag tänkte också bara passa på att säga det här med flaskhalsintäkterna. Alltså, det finns ju ett regelsystem för det, vad du får använda dem till. Så det skulle också tala ju för att det finns inget incitament i sig att driva upp flaskhalsintäkterna. Utan du måste ju använda dem för att investera i nätet eller upprätthålla kapaciteten som finns där. Kanske uppgradera eller förnya, inte vet jag, de olika komponenterna för att kunna klara av det. Men och sen, ja, nu finns det ju då, får vi se hur det går i trilogen mellan rådet och parlamentet. Det finns ju ett förslag att vi ska bli mer, om jag väldigt kort, mer nordiska över hela EU. Att man ska prissäkra sig från den elområdet man är i till en hub. Så det blir lite som det nordiska systemreferenspriset och sen då en e-pad i den zonen som leveransen sker. Men återigen, då finns det ju, precis som Jim var inne här, våra kontinentala vänner om använder ett annat system, mer A till B om jag är lite elak, och de vill bibehålla det och inte så jättepigga på att gå över till det här och tycker det här är väldigt konstigt. Ja, är det några frågor från publiken? Fundera lite så fortsätter jag. Jag tänker, för att hinna med, även jag vill säga lite framåtblickande, hur den här frågan, hur integrerad bör elmarknaden vara? Hur, ni som stamnätsägare, vilka fördelar och utmaningar ser ni med arbetet mot en mer integrerad elmarknad? Om jag börjar med dig, Mårten. Ja, men vi ser ju hela vad ska man säga, det här energitrilemmat med att ha liksom konkurrenskraftiga priser, försörjningstrygghet och också klara av klimatomställningen. Alltså en väl integrerad marknad är en förutsättning för att vi ska kunna leverera på de här policymålen. Så att, ja, jag ser det som helt avgörande. Sen är det väl också viktigt att belysa att vi kan inte bara bygga utlandsförbindelser. Man måste se nätet som integrerat, så att vi måste ju också. Alltså vi på Svenska Kraftnät har ju haft en väldigt stor fokus på att också förstärka internt, och det är där som vi lägger mycket fokus och också reinvesterar mycket. Så att det är ju liksom, ja, man måste se det som en,
som en helhet där liksom hela nätet är integrerat och vi har en liksom kapacitet som klarar av så det inte blir liksom, ja, för mycket flaskhalsar internt istället. Och hur ser ni på den här oron som finns om att det kommer leda till högre elpriser? Är den befogad eller? Ja, alltså att det kommer finnas vinnare och förlorare när man, alltså så fort det kommer man ändrar någonting i elsystemet så har det ju påverkan. I den här rapporten så belyses det med att man ska ha någon kostnadsfördelning över hela Europa. Det finns ju ett regelverk som är etablerat idag, men det som är utmaningen då är ju liksom att så fort du ändrar en ledning, till exempel när Jim sätter igång sin Viking Link där, då kommer de se konsekvenser ner i Spanien. Och då är så här frågan att, alltså vi har ju redan fått en faktura från en medlemsstat i EU där de ville att vi skulle vara med och betala, och då hade inte vi alls varit med och planera eller gjort någonting. Så att jag tror att man kommer skapa en ohållbar apparat som inte går att administrera om man ska liksom börja på det här sättet, utan jag tror att vi behöver liksom mer hålla full fart framåt och liksom bygga nätet istället för att liksom försöka göra någon teoretisk modell att kostnadsfördelningen ska bli helt exakt rätt. Ja, och det ser ut som Finland just nu. Vad är de största utmaningarna med? När man bygger mer och mer väderberoende produktion. Det är lite svårt att säga vem är det som importerar, vem är det som exporterar. Det händer. Till exempel Aurora Line som nu byggs. Först tänkte vi att det är importledning. Men nu ser det ut att det är också exportledning. Det beror på tidspunkten, vad man gör med ledningen. Så alla behöver varandra. Och det också blir en försörjningsfrågan. Så ingen kan klara av sig själv i det nya elsystemet. Så en del av lösningen är dessa här utomlandsförbindelserna. Det är självklart. Och Danmark, ni bygger ju många nya kablar, bland annat den här långa till Storbritannien, Viking Link. Mm. Vilka utmaningar ser ni med en ökad integrering? Det är precis som Josse var in på innan, att det är det här med att det är en sån extrem väderberoende system som vi kommer att ha. Så jag är inte helt inne med Johan att vi inte behöver någon kapacitetsmekanism eller kapacitetsbetalning, för det är ju det här. När det inte blåser eller inte solen skiner i Europa så kommer vi ju stå och sakna kraft. Och då är det jättefint att ha elledningar till våra grannländer, men om de också har ett likadant system så blir det en väldigt stort problem när vi tittar framåt. Det är därför vi är glada för att både Finland och Sverige tittar på att investera i mer kärnkraft. För det är ju inte någonting som är gångbart i Danmark på nuvarande tidpunkt. Ann-Marie Påsen heter jag. Ni talar om att de här ledningarna ska bidra till att öka konkurrensen på marknaden och sänka priserna. Men är det inte så att på elmarknaden så råder marginalkostnadsprissättning? Och det är den dyraste enheten som bestämmer priset. Och den enheten kommer från gasturbinerna. Så vore det inte bästa sättet att få ner elpriserna att se till så att man får en elmarknad där gasturbinerna inte längre finns. Det vill säga all el kommer från någonting annat. Ja, det är det ju. Men vi kommer ju nå dit förhoppningsvis senast 2045. Om du inte då kan fånga koldioxiden från gasen så kommer ju gasen slås ut. Om du inte har då vätgas eller möjligtvis biogas som fortfarande kanske kommer under då utsläpps. Så att det kommer ju komma, men det tråkiga som om vi går tillbaka till 2022, det var väl mer att folk började hamstra den fossila och stå på det fossila. Jag hade ju gärna sett att man hoppade, lite som jag sa under pandemin, blev väldigt digitaliserad. Att man gjorde något sånt hopp, men det är fortfarande väldigt mycket kol, gas, framförallt tyvärr. Ja. Vill du? Nej. Ja, men bra. Men då vill jag tacka så mycket för er tid här på scen. Ni får gärna gå och sätta er igen. Och så ska jag istället välkomna några politiker här på scen. Så vi har
Först har vi Daniel Liljeberg från Kristdemokraterna och statssekreterare hos energi- och näringsminister Ebba Busch. Och så har vi Fredrik Olofsson, Socialdemokraterna och energipolitiskt talesperson för dem och även ledamot i näringsutskottet. Och jag tänker vända mig till dig, Daniel, först. Och hur ser ni på ambitionen om en gemensam europeisk elmarknad och hur ska man avväga de nationella intressena mot det mer övergripande målet om en integrerad elmarknad på EU-nivå? Ja, i grunden är det en bra sak att vi integrerar oss. Jag tror vi har sett i närtid att det har varit värdefullt, inte minst med tanke på det förfärliga kriget i Ukraina och att vi har kunnat hjälpa Ukraina från resten av Europa. Så att det har visat värdet av en integrerad elmarknad. Och under den förra vintern när det var som tuffast för Sverige och Oskarshamn 3 låg nere i, jag tror det var 9 dygn eller 11 dygn, något sånt där, borde jag komma ihåg. Men då var ju Sverige klart importberoende. Så att det är klart att vi kan inte... Ibland man känner vi har så otroligt mycket produktion och det är jättebra och då skulle man vilja liksom ha mindre kontakt. Men ibland är vi beroende så att det här är en avvägning som vi politiker måste göra. För visst vill vi ha låga konkurrenskraftiga elpriser i Sverige. Självklart vill vi det, men vi sitter ihop med andra länder. Ja, tack. Och Fredrik? I grunden har jag ingen annan uppfattning än Daniel och det finns ju också ett väldigt konkret uttryck för det. Nämligen att vi exporterar väldigt mycket och att vi är relativt väl integrerade med andra länder. Det är väldigt ofta bra. Frågan är väl hur vi ska göra saker framöver och vilka mått och steg som ska tas då. Och då har vi fått lite kritik idag från rapportförfattarna att vi inte vill bygga ytterligare ledningar precis här och nu, kanske inte precis till Tyskland. Och det hänger ju väldigt mycket ihop med att vi inte tycker att tyskarna gör sitt jobb som de borde göra. Och vi kan inte bortse från det perspektivet helt enkelt. Ja, om jag går in på det, precis, ni har varit ute med att ni vill att man ska pausa den här Hansa Power Bridge. Vad är det som liksom ligger grund för det beslutet? Ja, men vi har ett stort problem i Europa energimässigt. Det är klart det finns flera, inte minst att det är för mycket kol och så i östra Europa. Men det är ju Tyskland och de sköter inte sin energipolitik särskilt väl och de borde ha elområden på ett annat sätt. Och det finns ingen anledning för svenska företag eller hushåll att ta en extra peng för att de inte gör sitt jobb. Vi tycker att det är viktigt att regeringen använder det här och faktiskt trycker på så att vi får en bättre ordning. Sen tror vi att när elsystemet ska växa och fördubblas, ja då kommer vi också att behöva mer kapacitet och en bättre integrerad marknad. Men i dagsläget tror vi också att det skulle vara väldigt svårt att gå till svenska markägare eller svenska kommuner eller närboende för de som ska vara med och producera den nya elen och säga att i huvudsak ska vi vara underleverantörer till tysk industri för billig el. Det kommer inte att hända. Det kommer vi absolut aldrig gå med på. Du nickar och det är ja, tidavtalet. Jag tycker det är väldigt intressant och vi står ju ganska nära varandra i och för sig. Men det står ju i tidavtalet då att vi ska pausa. Och pausa är lite problematiskt ord, för det är, nu utgår från att Socialdemokraterna vill att regeringen säger nej till Svenska Kraftnäts ansökan om en koncession. Och det är inte, då säger man inte nej till paus, då säger man nej. Och sen får vi säga när de kommer tillbaka, det kanske dröjer 10-15 år. Och det vi behöver tänka på är ju att, nu blir jag svaret skyldig här när den här kabeln skulle tas i drift, men jag tror att det är början på 2030-talet. Så det är inte imorgon. Det är kanske viktigt att komma ihåg. Vi vill ju väldigt gärna att det ska byggas ny kärnkraft, framförallt i södra Sverige. Men på tal om allt man hör här, så det som slår mig är att våra far och morföräldrar byggde ett elsystem på 60, 70, 50-talet dimensionerat för vattenkraft i norr, kärnkraft i söder. Och nu har vi släckt ner hälften av kärnkraften, men vi har kvar det nät som de byggde. Och det vi märker hela tiden är att vi saknar just den planerbara kraften. Och då vill vi att den ska återuppbyggas genom framförallt kärnkraft. Och det är klart att den som investerar i den typen av kraftproduktion vill ju ha en så stor marknad som möjligt, kan man tänka sig. Och då kan man också förstå vad de skulle tycka om att inte bygga överföringskapacitet till Tyskland. Och det här ligger som sagt på 2030-talet. Så regeringen har ju fått ett nytt underlag från Svenska Kraftnät kring den här koncessionsansökan och prövar nu frågan. Så får vi se var vi landar. Det kan bli som Fredrik vill, det kan också bli... Vi får helt enkelt se när vi har analyserat underlaget. Jag förstår. Och jag tänker att jag snart ska tappa in er i publiken. Men först vill jag också välkomna Per och Thomas upp på scen igen. Och jag tänker till en början med så, Thomas och Per, vad är era reflektioner utifrån det ni hört här i... Det från politikerna, men också från tidigare panelen. Ja, jag tycker en sak det här med
Hansa Powerbridge, det är också det att, och som också lyfts lite från danska hållet, att det är bra att få stabilare priser, du kanske kommer bli högre, och det, om man vill ha mer investeringar, kanske kärnkraft eller något annat, så blir det lättare att investera om man bygger Hansa Powerbridge. Och sen så hjälper det också till för att, ja, den hjälper till då för att minska risken för elbrist om vi skulle få något problem här i Sverige. Och vi förbättrar också konkurrensen på marknaden. Och kanske också kan jag bidra till att få ner utsläppen av koldioxid. Så att, vet du, jag tycker ändå att det finns, eller jag förstår problemen. Men man kan ju också tänka sig att om man är orolig för att konsumenterna ska få högre priser. Man kan ju tänka sig att man bygger Hansa Powerbridge och sen kanske man sänker elskatten. Så att det behöver inte nödvändigtvis slå då så hårt mot hushållen. Men och sen också totalt sett så är det ju också det att man har också ett producentöverskott för den här exporten. Så att totalt sett så är det ändå så att Sverige som helhet skulle vinna på att bygga Hansa Powerbridge. Så att jag tycker nog ändå. Sen förstår jag det här med Tyskland då, att de inte vill dela upp elområden. Där tycker jag också att det är bra att man sätter press på Tyskland i den frågan. Men man kanske inte ska, eller det blir inte så att man inte fastnar i den pressen, så det aldrig blev något Powerbridge. Så det var med det. Ja, Thomas, har du någonting att tillägga? Eller? Det var lite kritik här mot ansatsen i vår rapport, att där vi tittar på ekonomiska incitament för att tilldela kapacitet till marknaden. Det framgick med all tydlighet då från nätägarna att de ansåg att det inte fanns ett sådant incitament. Sen när vi hör politikerna här så låter det lite annorlunda. Därför att om vi återgår till de här handelspolitiska aspekterna, att om man nu vill begränsa utbyggnad av nätet för att skydda sina inhemska konsumenter eller någonting annat mot högre priser, så är det ett handelspolitiskt verktyg för att göra det. Och det vi tittar då på i vår rapport är eventuellt om den här typen av mekanismer kan finnas även på kort sikt. Och vi vet inte om det gör det, men vi har tagit fram metoder för att undersöka det och tycker att det kan vara väl värt att titta vidare på då. Och sen är det också då att EU har ju då infört en väldigt stark reglering för att försöka se till att marknadsintegrationen blir så bra som den skulle kunna vara. Vi tror inte heller att det här är ett enkelt problem att lösa. Det är ett svårt regleringsproblem att lösa. Därför vi då försöker att införa den här typen av reformer då, som gör då att kanske skulle underlätta för marknaden att allt fungerar bättre, även om det är svårt att reglera. Så att det är liksom det som är lite av utgångspunkten för det vi gör då. Men vi vill inte peka fingrar på någon eller någonting sånt där. Vi gör vår analys och så kommer vi fram till det vi gör och sen så drar vi slutsatser av det. Ja, och vi kommer tillbaka till det där med att det ändå kan ske saker med priserna och det kan ju vara gynnsamt för producenter, men det finns ju ändå en oro hos konsumenter för att det kan leda till ökade elpriser. Och Per, du föreslog att man liksom skulle kunna justera energiskatten eller något liknande. Finns det tankar kring från er politiker? Hur behövs det liksom åtgärder för att se till den här fördelningsfrågan? Det hjälper i grunden inte att hushållen slipper betala skatt om de ska betala högre el. Då får de ju betala högre skatt på någonting annat eller leva med att de får sämre välfärd. Och för vår industriella sektor, som det ofta handlar om också, så klart, det betalar man ju i praktiken ingen elskatt. Så det hjälper inte. Det är klart att den tyska bristen på reglering hänger förstås också ihop med att de har ett industripolitiskt perspektiv på hur de designar sin elmarknad. Och vi kan inte vara liksom den som tar ansvar för det. Det måste de göra. Och vi behöver sätta press på dem för att få det på plats. Sen tror jag faktiskt att det är svårt att producera så mycket mer el i Sverige. Vi ser att vi har problem med tillståndsprocesser, acceptans för både ledningar och vindkraft och sannolikt också för kärnkraft på nya platser. Och det är klart att i den miljön tror att man kan säga till folk att jo, men nu ska vi vara rejält integrerade och vår uppgift är att producera el till de andra, så att några tjänar väldigt mycket pengar i några bolag möjligen. Det kommer liksom inte att hålla, utan det är klart, då får man ju hitta andra sätt att komma fram. Och jag tror att vi, när vi ökar vår omfattning på vårt elsystem, så kommer också ökad fler kablar att vara en del
utlandskablar att vara en del av det. Det tror jag är självklart. Men vi har ju som sagt redan en enormt stor potential till export. Det har vi ju sett de senaste åren. Så det är ju inte riktigt Sverige som är problemet. Den ligger faktiskt på andra håll. Och Daniel, hur ser ni på behovet av att hantera fördelningsfrågan? Ja, alltså nu får jag lite försiktig här. Som representant för energiministern så vill vi alltid ha sänkt skatt på el. Men det är klart att det där är en avvägningsfråga som gör i budgetförhandlingar inför budgeten. Gjordes även nu och kommer säkert att göras nästa gång. Vi har ju en hel elektrifieringsprocess. Vi vill att transportsektorn, elbilar, allt det här. Och det är klart att kan man då sänka energiskatten på el så är det väldigt trevligt. Men det är klart de här, att vi får välja prisfluktuationer genom vårt, ska vi säga, kraftigt försämrade elsystem sedan några år tillbaka. Det rör ju liksom inte energiskatten på el riktigt på. Om skåningar betalar 5 kronor per kilowattimme så ja, det är trevligt att vi inte har en energiskatt på, vad är det, 50 euro ungefär med moms. Men det är inte där det allra största problemet ligger. Nej, jag tänker att det även kan finnas andra liksom, fördelningsaspekter än just skatten också. Men jag tänker, och ni tar upp det här att Tyskland då, deras system att de bland annat av då för skydda sin industri. Hur med att det pausar utbyggnaden och kablar dit, hur ligger ni på liksom? Vi pratar med Tyskland om det här med elområden. Det är säkert på att förra regeringen också gjorde. Det är inte bara för Sverige att Tyskland är ett enda elområde. Vi kan vara glada för att Österrike inte längre ingår i samma elområde som de gjorde tidigare. Så det är lite mindre. Men det här gör ju att skåningar betalar ibland bayerska elpriser. Och det gillar ingen av oss. Men när det gäller kablarna, vi måste värna elsystemet och som jag sa, vi behöver planerbar elproduktion i södra Sverige och det är kärnkraft och då måste någon vilja investera. Och där har vi så att säga avvägningen som måste göras. Hej, John Dinkel från Flower igen. Jag tänkte kolla att hela den här diskussionen handlar någonstans om mer och effektiv kapitalallokering i energiomställningen och hur gör vi det på bästa sätt. Kan inte, liksom, om man drar ut den här diskussionen i förlängningen, nodprissättning vara en del av diskussionen och se det på europeisk nivå och se hur ni ställer er till det? För någonstans är det liksom, är priszoner det optimala sättet att dela in marknader eller finns det ännu bättre sätt att stimulera marknaden att agera? Ja, och då tänker jag att jag vänder mig till Thomas och Per och ni gärna också får berätta lite kort vad nodprissättning är för de som inte är. Ja, nodprissättning innebär väl i princip att man skulle ha ett elpris i varje kommun kan man säga, ska lite förenklat. Och jag menar för svensk del, det har ju för- och nackdelar. Men just det här, om man skulle tvinga då till exempel Tyskland att införa en nodprissättning, så då skulle ju det vara, då skulle vi vinna mycket på det viset. Så att, och det kanske skulle vara den allra största vinsten. Men annars så är det ju, finns det ju många effektivitetsvinster då med att ha liksom väldigt exakta och lokala priser. Men det blir också problem. Det kan bli problem med till exempel likviditet och sånt. Så det är inte självklart att det är enbart positivt om man säger. Hur ska man se på det här med EUs gemensamma elmarknad som en del av klimatarbetet? Det är ju dels en möjlighet att vara mer ihopkopplad då man har mer variabel elproduktion och så. Men kan det också inte finnas en risk att man liksom blir mer beroende av andra system som då kanske inte är lika stabila eller så som vårt egna? Ja, vi har skällt mycket på Tyskland här en stund, men vi ska också komma ihåg att de la ner hela sin kärnkraft på, ja, vad är det, 13 år någonting. Helt förbluffande. Så att, det är väl också det som har gjort att de har hamnat där de har hamnat. Och för att täcka upp för det här så har man alltså, ja, man har återställt eller till och med tagit fram nya förmågor som är faktiskt är beroende av naturgas. Det är inte alls bra. Vi har till och med i miniatyr varit i samma läge. Karlshamnsverket har kört mycket mer de senaste 2 åren vad man gjorde tidigare, därför att vi har behövt det helt enkelt. Så ur klimatperspektiv så finns det väl en del att fundera kring hur Sverige och andra länder har agerat. Men det finns väl någon sorts tanke också i rapporten och ofta i debatten om att om vi exporterar fossilfri el till andra länder så gör vi en stor klimatnytta. Men vi gör ju också en väldigt stor klimatnytta om vi kan leverera fossilfritt stål, om vi kan se till att förädla vår järnmalm ytterligare ett steg och en hel del andra saker som ju ger andra värden också. Så det är klart, man kan titta på just den här specifika marknaden och all den reglering som verkar krävas för att den ska bli fri. Vilket är ett kul perspektiv i och för sig. Men det finns ju också andra så att säga, värden här där vi kan bidra med klimatnytta i hela världen. Och det är ju inte så att
EU drar ner på några krav på vad vi ska åstadkomma nationellt för att vi i så fall hjälper andra länder med att få köpa våran el, så att säga, om man hårdrar det. Men givet alltihopa det här, jag har varit flera år på Finansdepartementet, det är klart att man tycker att det är viktigt att det ska vara effektivt och att ekonomisk teori har sin plats i diskussionen. Men just givet att vi också är en sån väl integrerad och ändå viktig aktör som levererar väldigt mycket till vår omgivning, så tycker jag inte vi på något sätt behöver skämmas för vår position, och att vi också ska använda den liksom makt och tyngd som det ger i de här typen av samtal framåt i Europa. Ja, jag ser. Är några frågor från publiken? Jag tror att digitala publiken hade en fråga. Ja, då har vi en fråga här som lyder: är inte en möjlig väg framåt att förstärka det egna elnätet i Sverige med utjämnande priser och sedan mer kablar över till andra länder? Kan ni prata om denna möjlighet? Det är en möjlighet, men vi ska ha både nät och produktion. Och som jag sa innan, vårt nät är byggt för att ha mycket planerbar elproduktion även i södra Sverige, betydligt mer kärnkraft. Det allra bästa sättet är ju om man har produktion ganska nära konsumtionen inträffa, vilket skulle tala för att vi ska satsa på produktion, såklart. Men det finns absolut inget som hindrar att och vi ska bygga mer nät också. Självklart. Men som NCEs rapport i vintras visade, elområde 4 i Sverige är inte EUs sämsta elområde, det är Europas sämsta elområde. Det vill säga att vi har störst skillnad mellan produktion och konsumtion i elområde 4 i Sverige. Och det är klart, att bygga nät, det är jättebra. Men det allra bästa är väl kanske om vi har produktion i elområde 4 och elområde 3 som avhjälper denna obalans. Det är klart att vi ska bygga mer nät, och vi har svällande kassor hos våra TSO-er som förstås ska användas. Och vi har ett nätproblem definitivt idag. Vi exporterar mycket, men vi skulle kunna använda mer. Det finns större behov på många håll i Sverige där det finns rätt mycket produktion också. Så att det är klart att vi har ett nätproblem också, och det finns det ju finansiering för. Men det tar tid av helt andra skäl. Därför så räcker det liksom inte bara att säga det, utan då måste man förenkla en hel del lagar och regler kring tillståndsprocesser och annat som ju också ligger på regeringens bord, och så skulle kunna korta de här tiderna ganska avsevärt. Och det pågår glädjande nog, och vi tillsatte en utredning i augusti som tittar på expropriationsregler för när vi bygger elnät i det här landet. Så att den som ger upp mark för att vi ska bygga elnät kommer förmodligen att kunna få bättre ersättning framöver. Så att det pågår en hel del saker kring det som Fredrik efterfrågar. Ja. Sista chansen, en kort fråga från publiken. Annars tänker jag att jag vill ge slutord till Thomas och Per. Perfekt. Ja, tack. Vi pratade tidigare om Tyskland, jag ska bara återkoppla lite till det. Och det problemet som är i Tyskland är att där har det väldigt stora obalanser mellan norr och söderut. Där det ligger väldigt, väldigt mycket vindkraftsproduktion och annan förnybar elproduktion i norr. Väldigt mycket förbrukning ligger i söderut. De har ett enda elpris. Deras överföringsnät klarar inte att hantera det här. All den här elen då, dels så begränsar de importen då från Skandinavien, och så all den överskottselen går antingen via Belgien och Holland eller via Polen. Det är stort bekymmer för de här länderna då. Och hur löser man det här problemet? Ja, en lösning skulle vara elområden. Elpriset i norra Tyskland går ner, södra Tyskland går upp. Det är politiskt väldigt, väldigt svårt att genomföra i Tyskland. Det ligger ju liksom inte i deras på deras politiska agenda överhuvudtaget, vad jag förstår. Per och jag har ju tagit fram ett förslag då på hur man kunde skapa elområden på produktionssidan men behålla enhetliga enpris på konsumentsidan. Då skulle då elintensiv industri i södra Tyskland betala samma pris som nu. Du skulle få ett lägre produktionspris i norra Tyskland, högre i södra Tyskland. Till äventyrs då, all den här överskottsvindkraftsproduktionen skulle då kunna gå då från Tyskland upp genom hela Sverige. Och då skulle du få all den där vindkraften som du behöver. Och det tror vi skulle vara ett steg. Det är inte helt optimalt, men det är åtminstone bättre än vad det är nu. Så att det finns ju sätt att komma fram i debatten här, lite hybridlösningar så som man har i Italien till exempel. Det här är en provat lösning, så att det skulle kunna vara ett steg på vägen att komma in. Ja, redan presenterat tyskarna. Ja, precis.
Jag skulle också vilja kommentera lite grann det här igen och komma tillbaka till det här med att bygga ut fler ledningar till omvärlden. För att det är ju så då att vi går ju då mot den här dubblad elförbrukning kanske i Sverige. Och då så räcker det inte bara med att, ja, vi kommer antagligen behöva, för att kunna hantera det så kommer vi antagligen också behöva skala upp de här förbindelserna till omvärlden då förr eller senare. Och det är också det att det här med, det är också svårt att få en perfekt timing utifrån ett nationellt perspektiv. För man är ju två länder som ska komma överens. Det är inte bara vi som kan bestämma vart vi ska bygga kablar, utan även mottagarlandet ska ju vara med på det så att säga. Så att jag tror att man, det är bra att ta chansen då när man får chansen så att säga. Att man inte passar då när man har chansen att bygga en kabel. Utan jag tror att det är bra att passa på när man får chansen. Ja, men då slutar vi på de orden tycker jag. En stort tack till Daniel, Fredrik och Thomas och Per och även ni andra i panelen. Och stort tack till alla er som varit med här idag. Och med det sagt så önskar jag er en fortsatt trevlig dag och stanna gärna på någon liten enklare lunch och fortsätt samtalet här utanför.